Hi, everybody, it's Gene Simmons. You're listening to Alex Room Service, but you knew that. Han har alltid varit kontroversiell. En gång snöt han sig i svenska flaggan. En gång liknade han Sverige vid ett badkar. Han ligger bakom succéer som Sänga av en son, Längtan vid min svågers radhus, Kitty får en häst, etc. Han är alltså författare och han heter Jim Ture Ödegård. Berätta om din barndom, Jim Ture. God afton och välkomna tillbaka till Room Service. Det där var min högst personliga dramatisering av intervjudokumentärprogrammet På flugen på, som gick på SVT en gång 1989. Det kanske var ett underligt sätt att inleda en podd på, men jag fick lite feeling och vi tar det därifrån. Så att ni som inte tyckte det var bra, ni får spola förbi. Och ni som tyckte det var roligt, ni kan ju spola tillbaks, kan ni höra det igen. Och ni som är lite däremellan, ni kan fundera lite på hur ni vill ha det. Jag tycker inte att vi ska hålla på och vela allt för mycket i alla fall. Välkomna tillbaka som sagt. Idag ska vi ta tag i en skiva som många har önskat. Minst tre, säkert fler antagligen om jag börjar räkna efter. Pratar naturligtvis om Lick It Up som kom för många, många år sedan. Vi ska prata lite om den, tänkte jag. Vi ska grotta ner oss lite och se om vi kan utvinna någon som helst vätska ur den på något sätt. Men jag tänkte bara först tacka lite så här som jag brukar göra för glädjande tillrop och uppmuntrande påhopp efter mitt lilla framträdande i Antikmagasinet där jag fick hålla låda i 10 minuter. Det var väldigt trevligt. Jag tänkte, ska jag ta Li Pamp i försvarligt? Det var någon som tyckte hon var lite ding och sådär. Man får tycka vad man vill. Hon var ju inte jätteintresserad av ämnet, men hon var väldigt påläst. Vi hade väldigt bra snack innan. Och efter att man spelar alltså in det här i sekvens. Så att de spelar in mig först och sen spelar de in hand med telefonerna och sen spelar de in hand med aluminium. Och efter de hade spelat in mig så kom hon fram till mig och viskade lite sådär. Vi borde haft dig i hela avsnittet. Så det var ju, hon tyckte det var roligt i alla fall. Men sen är hon ju tidspressad och manuspressad och schemapressad och så vidare. Så därför kändes det lite rumphugget, tyckte vissa. Det kändes inte rumphugget när man stod där. Det enda som jag reagerade på, det var när hon ställde frågan, hur många skivor har de släppt? Och den var inte manus och den kom hon, det ser man, hur många har de släppt förresten? Och det är ju en sån där värdelös fråga. Å ena sidan kan man ju då, ska det vara studioskivor endast? Ska det vara studioskivor och samlingsskivor? Räknas liveskivor? Räknas nutida liveskivor? Eller ska vi bara ta den klassiska katalogen? Och plus, det är ointressant. Det är fullkomligt irrelevant, ointressant information. Det är lite som hur många näshår har Gene Simmons? Jag minns en gång Kvitt eller dubbelt hette ju programmet där Salme och Anders var med, men det har ju funnits i många år. Och en gång så var det en tjej som tävlade i ämnet Madonna och hon var ensam tävlande och hon åkte ut ganska omgående på en sån skitfråga. Jag tror det var, vad hette Madonnas moster? Eller någonting liknande. Det var verkligen inte ens Madonnas mamma som var hyggligt relevant i hennes karriär, men inte jätterelevant. Jag kan inte Kiss-medlemmarnas föräldrar, för de spelar ingen som helst roll. Jo, de skapade ett barn en gång i tiden, men de har liksom inte haft någon del i den kreativa processen. För hade de haft det hade jag kunnat namnen. Och då den tjejen åkte ut på att hon inte kunde den här mostern eller vad det nu var för någonting. Jag tyckte det var alldeles förfärligt, för det där är sån veckorevyn kunskap. Det är fullständigt meningslös kunskap som inte, ja, det är som att kunna kunga längden liksom. Vem behöver det när man har Wikipedia i fickan? Om man någonsin behöver veta vem Erik den 14:e var, så får man väl kolla det, men det spelar ju ingen roll på det stora hela. Nåväl, det var väldigt trevligt att vara med och många glada tillrop och kul och roligt. Kul med SVT framförallt, det når ju folk. Jag jobbar ju på bibliotek i Helsingborg och
en av stammisgubbarna där kom fram, en sån som kan vara lite sur ibland av någon anledning och glad ibland och så här, och han kom fram och var helt så, du var väldigt naturlig i tv. Vad är det? Ja, många blir nervösa och sådär, men du var ju precis där som du är här. Och det tar jag faktiskt som en direkt komplimang, för det är mitt, ja, det är inte mitt syfte, utan det är det enda sättet jag vet hur man ska vara. Nog för att när jag var yngre, om det kom en kamera i ansiktet så kanske jag gjorde någon rolig min eller petade ut en sockerbit i näsan. Vilket jag fortfarande gör. Men att bli någon annan bara för att någon filmar, jag vet inte. Varför skulle jag bli det? Jag är hyggligt nöjd som jag är. Och det får någon annan tycka om vad du vill. Dagens kaffe produceras hemma hos mig och konsumeras ur en kopp med ett popkulturellt motiv från 1987, närmare bestämt My Little Pony, som är en av mina favoritserier från den tiden. Utan att jag för den saken skulle kalla mig för någon slags brony, jag samlar inte på dem och sådär, men jag tycker de är roliga, fortfarande. Nåväl, vad har vi mer? Snart kommer jag till Ljusdal, 2 veckor. Om 2 veckor idag så ska jag försöka leta upp var Ljusdal ligger. Jag har hört att det ligger norr om Stockholm. Så jag flyger till Stockholm, sen sätter mig på ett tåg och sen hoppas jag att det kör rätt. Det ska bli väldigt roligt. Enligt Facebook-eventet så är ni i alla fall några stycken som tänker dyka upp där, och det tackar vi för. Jag tänker hålla lite låda som ni säkert har räknat ut. Efter lite snack med arrangören så sa vi, ja, men han ville att jag skulle prata om mig själv och mitt samlande och sådär. Och det blev väl lite rimligt eftersom jag släpper en bok nu här med Carl Linnaeus. Och sen så blev det en liten sån här variant av den här skivomslagsföreläsningen. Det här är alltså planen. Planer är ju till för att skrotas. Så vi får se vad det blir helt enkelt. Men jag kommer att förbereda 2 videoklipp som få har sett. Några har sett dem. Jag kan ha visat dem på någonting innan. Men det kommer att vara ett par grejer som ni inte hittar på YouTube och som ni inte hittar på DVD-samlingar i 77 generations kvalitet och så vidare. Så att ni som tar er till Ljusdal kommer att få se åtminstone ett par grejer som ni, om ni har sett det innan så har ni bara sett det på någon föreläsning, men de flesta av er har garanterat inte sett det. Skoj tycker jag, och spännande, hoppas jag ni tycker det. Dessutom så, vad är det mer jag skulle göra till, jag hade till någonting till Ljusdal? Jo, där kom ju någon slags intervju där i Ljusdalsposten och Hälsinglands Blaska och sådär. Och vad vet du om Ljusdal? Jag vet ju inte mycket om Ljusdal, jag har aldrig varit där. Jag vet ju knappt något om Helsingborg, där har jag ändå bott i 30 år, eller 35. Men 2 grejer vet jag, det är att 220 volt spelade på Ljusdalsfestivalen. Den ägde rum, verkade som, i Folkets Park. Jag skulle gärna vilja se den scenen, eller det stället. Och likadant, Europe spelade i Ljusdal i idrottshallen i november 84. Båda de här grejerna har jag på video, det är därför jag vet att de var där. Jag skulle gärna vilja se den hallen också. Så att om någon av er arrangör eller ej känner att ni har några minuter över, så har jag säkert några minuter över. Jag kommer upp vid 2-tiden på eftermiddagen och sen drar ju inte galleriet igång från på kvällen. Men jag vill gärna soundchecka och sånt innan. Men jag skulle gärna vilja se de här ställena. Så ja. Leta ut mig, jag syns säkert, och visa mig var Europe spelade för 35 år sedan. Det skulle jag verkligen uppskatta att få se, eftersom jag tycker sånt är roligt. Och så kommer det ett Instagram-inlägg på det och så blir alla glada i hela världen. Och så är boken färdig, vi har pratat om det tidigare nu, det känns fruktansvärt overkligt. Och i förrgår och något sånt kom det en sån här absolut sista korret. Kolla igenom nu så det inte är några sidor 2 gånger eller något stort fel eller sådär. Vi har ju korrat den här, eller Carl och andra har korrat den här till döddagar och jag har småkorrat lite. Och när jag tittade då på det färdiga boken här nu, det var faktiskt några veckor sedan. Så bara, oj, den här är ju jättebra, det här vill jag ju läsa. Alltså, och det är en jätteglöttig tanke, för jag har ju ändå skrivit ungefär hälften av det. Men det känns bra, det känns riktigt, riktigt bra. Jag hoppas att ni som har önskat en sån här bok i alla år, att ni ska få det ni vill ha nu. Och att ni som inte visste att ni önskade någonting, att ni får något kul. Och att den här kanske till och med når andra som inte bara är Kiss-fans. Utan alltså, det känns som att den skulle kunna bli lite sån
nostalgi. Tjafs. Ja, jag vet inte. Den känns väldigt bra och jag hoppas ni ska tycka den är rolig, för vi har haft roligt när vi skrev den och ännu roligare nu när den är färdig. Så vi ses väl i Malmö sista maj på kvällen där mellan 6 och 8 är vi på Folk och Rock. Har lite release galej, snackar lite och signerar någon bok om de vill ha. I alla fall så säljer vi boken där. Snackas om någonting i Göteborg dagen efter. Jag tror inte det är helt klart än, så, men ni som bor i Göteborg med omnejd kan ju ha lördagskvällen fri. Så kanske vi är där också. Och sen är vi ju på Sweden Rock. Jag är på Sweden Rock torsdag, fredag, lördag. Torsdagen är jag där mellan middagstid och ungefär 6 på kvällen. Det är en mycket, mycket svag dag för mig. Faktiskt bara ett enda band som jag vill se. Riktigt vill se. Och de Blaze Bailey spelar klockan 12. Jag kommer att se lite annat också. Naturligtvis, jag är ju där liksom. Men... det blir tidig hemgång för mig den dagen. Och sen på fredagen och lördagen, då är det fulla dagar. Och då kommer vi dessutom ha signering i ett tält. Jag kommer inte ihåg vilket tält det var. Och jag vet inte vilka tider. Men ni, alltså, ja, ni, om ni inte ser mig så skriv till mig på Facebook eller någonting. För jag är på Sweden Rock torsdag, fredag, lördag. Vi kommer också, naturligtvis ha boken till försäljning där också i tältet. Jag ska försöka ha ett par med mig. Jag har en arbetsväska där jag recenserar för Blekinge Läns Tidning och sånt. Så jag har en arbetsväska där. Går runt med, så kan jag ha ett par böcker i den om tillfälle ges. Så hoppas vi på fint väder och glada människor och band, såklart. Det var väl det om reklamen. Då ska vi väl... Jo, tack för alla glada tillrop. Jag ska inte Jag ska inte ta för mycket av den positiva kritiken eller positiva kommentarerna som har kommit om Lund 76. Jag har bara gjort en grej. Jag har varit medlaren i det hela. Men Johnny filmade en film 1976. Och 2019 hittade han rullen som jag fick låna. Jag lämnade in den till ett företag som överförde den i HD. Betalade dyrt och fick sponsring av alla er. Tack ska ni ha. Och sen så skickade jag den filen vidare till min vän i USA. Som synkade den med ljud. Så att jag har inte gjort något egentligt jobb mer än att jag fanns i mitten. Så tack till Johnny av hela mitt hjärta. Tack till min vän i USA som synkade så fint. Och tack till alla er som hjälpte till att betala det här. För gud vilken film det är. Där var något jäkla punghuvud, sa jag med emfas. Som skrev på Sweden Rocks forum. Att jag är trist med så korta klipp. Men då, jag försöker alltid skriva när det är superåtafilmer. Att om du nu ska ha en pro-shot i Blu-ray-kvalitet så titta för fan inte på detta. Det här är för oss som fattar den historiska signifikansen. Det här är oss som fattar att det var inte 16 kameror på Olympen 76. Utan det var en enda människa som bemödade sig att göra någonting med det, de otroligt begränsade medlen som stod till buds. Sen får man får tycka vad man vill. Det skiter jag i. Om man tycker att det är värdelöst så tyck det. Men skriv inte det. Du gör bara ner människor som älskar det. Det finns ingen som vill läsa det. Nu känner jag att jag blir lite uppeldad här. Det kan man ha som sån här tumregel för allting vad gäller internet. Man får tycka vad man vill. Men om det är uppenbart att 20 personer gläds åt någonting. Eller 30, eller 5, eller bara jag. Om det är uppenbart att jag är jätteglad. Det här har kostat mig pengar. Jag är jätteglad. Det har varit något jobbigt att ta fram och så vidare. Kom då inte med, nej det är inte så bra fokus på bilden. Vem fan bryr sig? Det är bara, skriv då inte det. Tänk då att, usch jag tycker inte det här är så bra. Men han verkar ju vara glad, då går jag vidare i mitt liv. Så tycker jag du ska tänka. Du som nu eventuellt skulle vilja kommentera på någon annan Super 8-film. Där är ju någon som trodde att jag undanhöll Stockholm 84. Om ni går in på Stockholm 84-filmen på YouTube. Som någon dessutom hade laddat ner och försökt sälja på bränd DVD häromdagen. Det tyckte jag var roligt. Inte roligt, men jag tyckte det var väldigt fascinerande att bränna en 7 minuter lång Super 8-film på en DVD och göra ett omslag till det och kalla det för jag har Stockholm 84 på video. Oh, tänker någon. Den annonsen togs ner sen. Nåväl, där är någon också något punghuvud på YouTube. Stockholm 84 där som... jag lovar han har mer film, för det här ska finnas filmat hela eller något sånt. Och jag gick in och svarade,
Det här var en filmrulle, det killen hade tejpat sin pappas 8mm kamera på ryggen. Det filmades exakt de här 7 minuterna. Det tog oss många år att hitta, det tog mig ett dygn att synka med ljud. Och jag släppte ut den gratis till dig. Jag har inte mer film, varför polluterar du internet med din negativism? Och då blev han ju ännu surare. Jag var säkert otrevlig där också. Men det är jag så gärna när folk är dumma i huvudet. Så gå in och läs de kommentarerna om ni vill. Vi säger så här, det är som det vanligt. Läs aldrig kommentarerna. Det är min tumregel. Jag fick till och med säga det till min chef häromdagen i ett annat avseende. Läs aldrig kommentarerna. Vilket ju var kontraproduktivt för de kommentarer som de vill ha. Nåväl, nu har jag pladdrat länge nog utan att det har kommit någon som helst sans eller vett ur mig. Lick it up då. Hur ska vi lägga upp det här nu då? Jag tycker om skivan. Jag tycker faktiskt väldigt mycket om den. Jag fick den, måste nästan ha varit på, jo det har varit på julen 83. För jag var 6 år gammal. Vi hade inte flyttat dit man var. Jag är ju uppvuxen på en tid då man var tvungen att bo på en viss gata och man skulle gå på en, man visste att man skulle gå på en viss skola i grundskolan. Och jag bodde i fel område för att få gå på den skolan morsan ville jag skulle gå på. Så vi flyttade 1984 när jag skulle börja ettan till en gata som passade området. Eller passade skolans upptagningsområde. Men, och därför vet jag, för jag fick denna skivan när vi bodde på det andra stället. Och därför måste det ha varit julen 83. Jag tror att jag fick skivspelaren då, samtidigt, av min farmor och farfar julklapp. En sån här kombogrej med kassettband och skivspelare och små högtalare i ett. Det var väldigt, väldigt praktiskt och trevligt. Och så fick jag Lick It Up-skivan. Av någon anledning så hade ju de svenska butikerna en mexikansk press. Ni som är lite äldre än vad jag är, har ni koll på vad det är en billig import då? För jag har ju den mexikanska pressen, jag har kvar min originalskiva. Väldigt så kladdad på med bläckpenna, för jag kryssade de låtarna jag tyckte var bra och så vidare. Jag satte lite kryss med bläckpenna. Och sen har ni ju ritat av gubbarna också, så det är såna fina konturer inpräntade i omslaget. Men, och så är det en lila logotyp framförallt. Made in Mexico eller vad det nu är. Kissloggan är lila och den var väl genomskinlig eller sådär vit eller sådär på de vanliga utgåvorna sen. Eller vad det nu var för färg. Men är det någon som vet varför den mexikanska pressen, för mossan beställde ju inte på internet 83 kan jag ju säga, utan de gick ju till närmast sörjande skivbutik och jag gissar att det var Åhléns, eller Tempo eller något sånt, och köpte Kissskivan som jag ville ha. Nåväl, ni som vet varför det mexikanska var lätt att få tag i här, ni kan ju skriva någonting i kommentarerna här på, någonstans på internet, eller så kan ni mejla mig, eller så kan ni bara skita i det. Det gör man som, jag kan ju kolla upp det själv om jag skulle vilja så. Inte just nu, då får ni dricka kaffe. Men jag fick skivan i alla fall julen 83 efter att ha sett bilden i Okej. Det var ju en magisk tilldragelse att vi fick ju veta i numret innan att nästa nummer så kommer vi ha en bild på osminkade Kiss. Jag vet inte hur de visste det. Eller så visste de det, och så, för de hade ju ändå rätt lång pressläggningstid. Men de piskar ju upp den här bilden från plattan svartvitt i mitten. En rätt dålig fotostatkopia som jag minns det, i mitten av tidningen. Och jag och min kusin, vi köpte den på Lasses Tobak på Högaborg i Helsingborg. Och jag och Andreas, vi sprang till Stora Stenen nedanför Visingenskolan och så fläkte vi upp den där och så tittade vi bara, shit, pomfrit, där är de. Och för många var ju detta en vändpunkt, har jag förstått, tänkte jag säga, men så var det ju. För många var detta, nu dog det helt. Här tog det slut. När sminket försvann så försvann nyhetsbehaget och så vidare. Det som man ofta glömmer bort här, alltså... Innan vi pratar om plattan och musiken så jag vill gärna prata lite om det här. Där är ju den första generationen fans som försvann. De försvann till Destroyer. För då hade Kiss varit ett riktigt arbetarklassband i 2 år ungefär och släppt 3 plattor, och de tilltalade de här människorna som bodde i Spokane eller i Des Moines, och så spelade de på små klubbar. De var skitiga och de var farliga. Plattorna var lite för polerade, men live var det ju något helt eget. Sen kom Destroyer med symfoniorkestrar och Beth och Great Expectations och skit och stora scenproduktioner, och de började spela stora arenor och stadiums och så vidare. Och där tappade de sin första, när de skrev en ballad, när de skrev Beth och fick en hit med den, så tappade de sin första generationen fans. Så alla som då håller på det här original setting or bust,
det är lite kontraproduktivt därför att det finns en hälften av det också. De första tre original setting album, original lineup album, or bust liksom. Det glöms lätt bort. Sen har vi då de som tappade Kiss efter soloplattorna. Av någon anledning så överlevde de ända fram till 78. Sen kom I Was Made For Loving You och det gjorde ju Kiss en disco-låt. Det är ju ingen disco i den bemärkelsen. Det finns ju ingenting i den låten förutom BPM-en som liknar I Love To Love av Tina Charles till exempel. Men visst, den har det här och den har rätt takt. Och den är ju naturligtvis skriven av en Studio 54 suktande Paul Stanley. Men där tappade ju då nästa generation fans bandet. Kvar fanns väldigt mycket fans i Europa, förhållandevis. Alltså, återigen, det här var ju en tid när hårdrock inte sålde ut Ullevi, någonsin. Och det är också lätt att glömma att Kiss spelade på Olympen och att de spelade på Malmö stadion 83 och så vidare. Alltså, och att det inte var utsålt, att man kunde välja på torsdagen att jag kan knalla bort på hovet. För att hårdrock sålde den här Maiden, de sålde väl 6000 biljetter till Skandinavien, då var det 4000 kvar. Och det var ju fullt och bra, det var ju jättebra. Men för det var en tid när det inte sålde ut i samma utsträckning. Och du behövde inte köpa biljetterna ett år innan och så vidare. Och sen har vi då de som höll ut ett tag till och sen släpptes The Elder och då tappade de jättemånga. Och sen så skulle de ju få tillbaka lite rockfans på Creatures och det fick de inte. Men det var några som hade hållit ut även med medlemsbytena och när de då tog av sminket så hände någonting där. Problemet är ju också, folk växer upp. Alla är ju inte som vi, sådär svagt autistiska och håller sådär benhårt fast vid det här förbankade bandet. Alla, alltså, när vi håller på och dryftar allt ifrån Gene Simmons Vault till Kiss sista turnén nu, till Kiss Cruise, till Asylum-turnén, så är det ju vi som är de konstiga. När vi håller på och analyserar in i minsta detalj så är det vi som är de lustiga, underliga autisterna. Alla de som bara vet, ja men Kiss, kul band. Jag gillar de flesta plattorna faktiskt. Och sen så går de och tittar på dem live nu 2019 och så tycker de, fan det var det bästa jag har sett. Jäklar, vilken show. Och alla låtarna jag gillar. Det är ju de normala människorna. Det får vi inte glömma bort. Och många av dem växte ju upp, alltså det var nog fanns normala människor på 70-talet också. Och de älskade Kiss 75, 76, 77. Men sen gick de vidare, för det är normalt att göra det. Det är inte riktigt normalt att vara den som blir kallad för Deep Purple-Leffe. Därför att han alltid bara lyssnar på Deep Purple. Och så fort någon hör ordet Deep Purple så minns de Leffe. Så han som gick i parallellklassen. Och sen så träffar de honom 36 år senare på någon slags klassreunion. Och mycket riktigt så står han där med sin Deep Purple-tröja. Lite tunnhårigare, lite tröttare, men fortfarande Deep Purple-Leffe. Det är ju inte det vanliga. De allra flesta människor fungerar inte så. Utan folk växte upp även på 70-talet, uppenbarligen, och tidigt 80-tal. Och tappade det bandet som en gång hade betytt något för dem. Sen kan man skylla det på vissa grejer. Men jag skulle påstå att de allra flesta som inte accepterade I Was Made For Loving You, eller som inte accepterade The Elder, eller som inte accepterade att Kiss tog av sig sminket, många av dem, de bara växte upp. De bara, deras livsväg tog en vändning som där Kiss längre inte hade någon plats. Och sen, idag, eller 96, var det ju svin många som kom tillbaka. Men det var ju för att Kiss kom tillbaka. Det var ju inte det att 96 var något slags magiskt år för bandet Kiss och att alla skulle börja älska dem igen och sådär. Det fanns ju tydligen, det var ju nostalgi. Helt plötsligt, det var samma som Gyllene Tider. Där stod ju alla tjejerna som var 12 1980. Och sen så 16 år senare var de 28. Och då fick de se bandet som de såg på Blomstermålas parkeringsplats. Fick de se Gyllene Tider en gång till och det var ju lika bra som då. Och det var ju samma med Kiss. Det var inte det att det kom tillbaka några hardcore-fans, utan det var bara det att de blev ett namn igen därför att det blev nostalgi av det. Och det är lätt, nu har jag lagt ut texten om detta väldigt länge, det är lätt att glömma bort det när man tror att Kiss tappade fans för att de tog av sminket. Nej, jag tror de tappade fans för att tiden gick och för att deras tid hade varit på många sätt. En annan sak, och det här får vi ju absolut inte underskatta, Creatures och framförallt Lick It Up skapade ju ett annat band
en, alltså på samma sätt som I Was Made For Loving You, det skapar inget band, för det var bara, egentligen bara en låt på den skivan. Alla de andra låter ju så mycket Kiss-låtar som helst. Och den också, fast med ett annat BPM. Men Creatures och Lick It Up, så hade ju Kiss aldrig låtit. Det där, det var ju ett sätt att försöka anpassa sig till nutiden. Saxon, Maiden, Priest, hårdare band. Hårdare riff, hårdare allt. Med två uppenbara problem. För det första så var de ju gamla. De hade ju funnits i 10 år. Det fanns inga band 1983 som hade varit igång i 10 år och fortfarande spela. Alltså fatta att 10 år då, det är ohörbart. Och nog var vi nära att bli av med dem både 81 och 82. Men nej, de överlevde kriserna och kunde fortsätta. Och det är därför, det är många som tycker liksom sådär att Rolling Stones har ju funnits i många himla år. Nej, det har de inte. För de har lagt av några gånger, eller rättare sagt, det har gått många flera år mellan skivor och turnéer som de inte har existerat och varit aktiva som band, till exempel. Men Kiss har ju aldrig haft ett år som de inte har varit verksamma. De har inte turnerat alla år, det är dagens sanning. Men 1981, till exempel, det kom en skiva och en promotion, ett promotionförsök utan dess like. Och sen har vi 1989, men då var Paul ute på soloturné. Det kom deras största försäljningssuccé på många år, kom julen 88. I och med att de spelade in, eller att de släppte Smashes. Och sen kom Hot in the Shade-skivan september 89. Och vad har vi sen? Sen har vi mitten av 90-talet där, men de turnerar ju helt. Det fanns liksom, de har aldrig tagit en paus. Det finns inget år där Kiss, mer från 73 och framåt, som Kiss inte har existerat som band. Och det är ju unikt, kan man säga, vad gäller Kiss. Nåväl, eller vad gäller musikvärlden. Tillbaks till verkligheten. Så 1983 så står vi där med ett band som har helt försvunnit från Let Me Know, Love Theme from Kiss-tiden. Och som nu försöker hitta en karriär i att vara ett nytt och fräscht och hippt band. Det är svårt när man är gammal. De var ju, vad blir de 83 om de är födda 50? Ja, då är de ju 30-35 år. Och har haft en jättekarriär som har pickat så högt upp så man kan inte tro det. I deras värld. Och då släpper de Creatures of the Night som ingen vill höra. Tyvärr. Därför att de är ju gamla. Maiden är ju mycket yngre och fräschare. Även om de har varit igång länge. Men de har inte varit igång länge i varmans ögon. Och Priest har också varit igång. De har varit igång lika länge som Kiss. Om inte längre. Men inte i varmans ögon. Utan de blev ett band för gemene man 78. Alltså innan det så var de ju bra, men det var det ingen som visste. Så att, och framförallt tillhör de den nya tiden. Och där står ju då Kiss, de gamla gubbarna, och försöker hänga med i svängarna. Och hur gör de det? Jo, genom att inte vara ett band. Precis som vanligt. Det är ju det här fantastiska. Alltså när de spelar in Creatures så har de ingen gitarrist. Och så väljer de då istället för att som andra band kanske hade gjort, leta upp en, skriva några låtar med honom eller henne, fast oftast honom. Och liksom få lite bandkänsla. Nej, de skriver låtarna ändå och så spelar de in dem och sen så tar de in spökgitarrister. Lite som trummisar på slutet av 70-talet, början av 80-talet och så vidare. Och så gör de en tung platta som ingen vill höra och så bestämmer de sig för att ta av sminket. Och så där, säga vad man vill om Vinny. Räddade han Kiss? Vem bryr sig? Alltså, varför är detta ens en diskussion? Ingen räddade någonting. Kiss valde bara att fortsätta och han råkar vara med. Sen råkar han skriva några låtar också. Och man ska inte underskatta det här i att få en hit eller två. Det piffar ut skivförsäljning och turnéförsäljning. Men efter att de hade spelat med honom, de hade ju för det första skrivit låtar med honom till Creatures. Till Creatures of the Night och de hade spelat in honom också på några låtar och turnerat med honom, vilket de inte ville, men de blev i princip tvungna. Stundtals under turnén så ska Gene ha ringt Ace och försökt vädja till honom att komma tillbaka och så vidare, vilket är en riktigt häftig what if om Ace hade dykt upp i Evansville samtidigt som Vinnie spelade i Portland och så vidare. Det här varit coolt. Men, och så hade jag velat höra Ace spela Creatures-låtarna. Faktiskt, det hade varit jättekul att höra honom spela solo till Creatures of the Night. För han, alltså på riktigt nu, inte sådär, han kan inte spela. För det kunde han, 82 var han ju
en jätte, i mitt tycke en jättebra gitarrist. När han var nykter, eller ja, inte nykter ska han nog inte vara, men när han inte var helt nerknarkad. Nåväl, men de spelade, eftersom de gjorde en turné med Vinny, så spelade de ju ihop sig med honom. Och de började ju spela in Lick It Up-skivan direkt efter Creatures-turnén. Och vad har vi på den skivan? Vi har en platta som är i princip skriven av Vinnie Vincent. 8 av de 10 låtarna är ju co-writes av honom. Många av låtarna är derivat av låtar som han skrev innan han kom med i Kiss 82. För det kommer, där är snuttar och låtar som kommer från Warrior-tiden. Och det är ju anledningen att denna plattan låter så homogen. Jag tycker Creatures of the Night är en fantastisk skiva. Det är inte på, det är på något sätt. Men idag och när man vet och har hört och sådär. Jag kan ju inte bara sätta på skivan och lyssna på skivan. Utan jag hör ju skivan som den schizofrena lilla bastard den är. Medans Lick It Up är ju en bekväm skiva. För där har de har spelat ihop sig. Tillsammans med Vinnie har de ju spelat ihop sig. Även om de inte vill ha med honom på den plattan. Låtarna tackar de väl för att han skrev. Men de ville ju inte att han skulle spela. Så de tog ju in Rick Derringer eller det, som spelar solot i Exciter. Vilket ju är helt poänglöst. Eftersom Vinnies solo. Och sådär. Ja, det var jätte den bästa jag har skrivit. Nej. Du är bara förbannad att de tog bort ditt solo. Men skit i det. Där har de då spelat in en platta som där de verkligen låter som ett band. Och det tycker jag är jäkligt häftigt. Vad vill jag komma med detta? Känns som att jag har pratat jättelänge om någonting som jag nu har glömt bort. Ja, ja, det kanske jag. Vi ska ju lägga, vi måste fundera på ett par saker här. När vi befinner oss på våren 1983. Kiss spelar sitt sista gig i USA på Creatures-turnén i början av april. Jag tror det är San Francisco-gigget, 3 eller 5 april. Då är de ju nära att ta av sig sminket. Så går de in i studio i juni, slutet av maj, början av juni, Right Track Studios. Och börjar spela in. Och det diskuteras ju, det har ju diskuterats ända sedan The Elder, om att ta av sig sminket. Men de har ju inte vågat, men nu är det ju dags liksom. Och då ska de plötsligt ner och göra Brasilien-spelningarna. Det är viktigt att vi funderar på detta, för det tycker jag är spännande. När Kiss går upp på scenen i Brasilien och gör de där 3 spelningarna, då är Lick It Up i princip inte färdig, men den är väl snart på mixningsstadiet. Så tänker jag det, när de står där och spelar Creatures of the Night med smink, de skulle kunnat varit lite fräcka och bara, vi vill spela, vi kommer en ny platta i september, vi vill testa en låt på er. Så kunde de ju kört Lick It Up med smink i Rio. Alltså det hade ju varit så häftigt. Tyvärr har de ju sällan varit så häftiga. Det är väl, ja, 73-74 såklart, men sen är det väl bara Revenge, va? Att de körde Revenge-låtar i England dagarna innan plattan släpptes. Ja, klubbturnén då, innan Englandsturnén. Det är väl det enda roliga, tror jag, så som de har gjort. För tänk vad häftigt. Eller sådär, vi vill testa en låt på er. Och så, ja, det här är nog Jeans bästa på plattan. Dance All Over Your Face. Kör de den på 3 spelningar. Nej, den funkar inte live. Det hade ju varit skithäftigt. För det är ju det bandet som står på scenen. Som har spelat in plattan. Men det blev ju inte så. Det är Exciter med smink. 83. Alltså tänk soundcheck. Tänk om någon hade satt en liten brasilianare där och spelade in soundcheck i Belo Horizonte. Och så bara, vi testar den här. Fy fan, jag hade ju sålt hela släkten för det. Hela släkten. Var är kusin som moster? Väck med dem, bara jag får höra Exciter från ett band med smink. Och det behöver inte ens vara bild. Bara jag vet att det är sminkade Kiss, eller ja, sådär, de är inte sminkade på soundcheck, men att det är liksom Creatures of the Night Kiss som spelar Exciter. Det hade varit så fräckt. Det hade varit så jäkla fräckt. Det skulle man ju nästan kunna undra om de gjorde det. Finns ju inga soundcheck-inspelningar från den turnén. Finns väldigt få soundcheck-inspelningar med Kiss överlag. Jag får bena lite i det. Så går de upp på scenen och så... De hade ju diskuterat att inte ha sminket på sig i Brasilien, i alla fall som hastigast, men bestämde sig i sista sekund att nej, det får bli Creatures, för de har ju ingen, då hade de ju inte haft några dräkter. Skulle de gått upp i Creatures-dräkterna? Skulle Gene gått runt i den
pansarbåten Potemkin där, utan smink. Det hade varit roligt. Det hade varit, tänk Jean, tänk Crazy Night Jean håret och så Jean utan smink och så Destroyer dräkten. Nu får ni börja jobba, ni som kan Photoshop. Det här vill jag se. Jag vill se Crazy Night Jean i Destroyer-dräkten. Jag skulle väldigt gärna vilja se Asylum Jean. Med det risbusken sista gången han hade sitt egna hår. Om det är det. Jag skulle se hans huvud med... Oh ja, med lavadräkten 79-80. Ja, lite så. Ja, men ja, kom igen ut. Ni vet, ut på internet och jobba med gott folk. För det här vill jag se. Nåväl, de spelar ju som bekant inte utan smink, utan de spelar sina spelningar och sen var skivan färdig och så kom då det här omslaget som då, är Vinny med eller inte? Ja, han är ju onekligen med på skivan och spelar. Han är onekligen med på omslaget på något sätt, men det är ju inklippt ansikte. Väldigt tydligt, därför att det finns 3 eller 4 bilder från den här sessionen där hans ansikte alltid är inklippt. För han har en peruk på sig, det där är inte hans riktiga hår. Och han har alltid, skuggan faller alltid exakt likadant. Och ansiktsformen är alltid exakt likadant på alla promobilderna och så vidare. Så att det där är inklippt så det stänker. Men det kan ju vara för att han var ful. Det ska vi inte underskatta. Han kan ju ha suttit där med sitt, han hade ju väldigt tunt hår då också. Det kan ju ha varit väldigt dåliga bilder bara. Men sen är det där med den onaturliga vinkeln på... den här lila blusen på själva skivomslaget där han står så konstigt och tittar åt sidan och armen hänger och så vidare. Där är väldigt mycket konstigt med de här omslagen. Eller med omslaget och med promobilderna. Som vi aldrig har fått en förklaring på. Jag ringde till Bernard Vidal som har tagit fotorna och han sa till mig, jag har aldrig tagit bilder på Kiss när de inte var 4 stycken. Men jag vet inte vilka det var. För han bryr sig inte. Det tog många år innan han fick se Creatures-omslaget och lite sånt. För han brydde sig, han gjorde ett jobb. Han var där med en kamera, tar bilder på det här bandet, så gjorde han det. Och sen gick han hem och gick vidare i sitt liv. Men han sa till mig uttryckligen att jag har aldrig tagit bilder på Kiss när de inte var 4 stycken. Så att men det kan ju vara en stand-in. Det kan ju vara att ja, men vi måste ha en person här. För där ska vara en annan scen. Så att du, catering-arme, kan du ställa dig här? Så gjorde ju Black Sabbath när de spelade in videon till The Shining från 1987. Då hade de ju ingen... Är det trummis eller basist? Jag tror det är trummisen. De tog in från gatan någon kille som repade i lokalen bredvid med ett jävla rockband. Och så bara, kan du spela trummor i en video? Ja visst. Så det finns ju lite foto då. De tog foto på scenen och står en kille där som ingen vet vem det är. Det är helt enastående. Gud vad jag tycker det är roligt. Jag tror man har efterforskat och vet vem det är idag. Men jag så där i skrivande stund, talande stund, kommer jag inte på vad han hette. Mer kaffe. Så omslaget i all sin prakt. Japan accepterade inte det här fula. Det är ett ganska fult omslag. Jean är okej, tycker jag. Han det är liksom sådär, så här ser jag ut, ta det. Men Vinny, Eric och Paul ser faktiskt... Det finns bättre bilder på dem utan smink. Och det borde funnits bättre i den sessionen. Jag tycker det är ett fult omslag. Men det funkar, för det är stilrent. Det är, ja, vit bakgrund. Här, så här ser vi ut. Acceptera det. Plattan då. Ska vi prata om den. Det finns en unik grej med Lick It Up som inte finns med så många andra. Det här är en av dem. Nu ska vi se. Det blir 3. Om man bortser från alla demos och sånt, så enstaka demos inför plattor och någon enstaka rehearsal-låt. Det här är en av de 4 plattorna som vi faktiskt kliver in i studion med bandet. Vi har möjlighet till det. Det finns 27 minuter outtakes från Destroyer. Det finns 80 minuter outtakes från The Elder. Och det finns 45-50 minuter outtakes från Animal Eyes. Det är allt. Sen finns det demos, som sagt. Enstaka låtar och så vidare. Men från Lick It Up finns det runt 90 minuter också. Där vi knallar rakt in i, dels gissar jag i SIR när de repar och skriver. Men även i studion med lite ofärdiga mixar och så vidare. Finns en vinylbootleg som heter A Black Diamond. Gammal klassisk vinylbootleg. Där har vi 40 minuter av de här outtakesen. Men de har även cirkulerat på kassett i alla år. Nu vill jag göra lite sån research här inför denna podden, så jag
drog faktiskt ner den mappen jag har med de här låtarna i, som var märkt Not for Trade. Så tänkte jag, varför är den det? Jag har inte lyssnat på den här på 20 år. Nej, nu ljög jag. 10 år. Men det var märkt Not for Trade, och så hade jag en liten textfil och så står det plötsligt att det här är från Mastern. Jaha, tänkte jag. Så trevligt. Och så lyssnar jag. Oj, jävlar, vilken kvalitet. Det är lätt att glömma bort när man inte håller alla kunskaper i minnet hela tiden. Så jag lyssnade igenom detta igår när jag tågpendlade. Men det som finns, det jag har på den här kassetten, det är totalt 39 spår. Oj, tänker folk, nu är det fräckt. Nej, så, riktigt så fräckt är det inte. Men 39 spår som blir totalt ungefär 90 minuter. Många av låtarna är då A Million to One. Det får man ju onekligen säga. Men jag tänkte jag ska prata lite om vad som finns här. På den här kassetten då har det väl varit någon gång. Men nu är det då en mapp, digital mapp. Jag hade inte någon kassett på detta, utan det här, jag har ju fått mappen som den är. Exciter är där, finns det många outtakes från. Och där är Exciter när de repar den, såklart, hela låten. Med lite nynnande text och så vidare. Instrumentalt. Och sen är det lite solotagningar. De har lite problem med det här. Och så ska solot komma. Undrar om någon fattar vad jag menar där. Och då, det är ganska kul. Men en grej som var väldigt rolig på den här tejpen som jag hade glömt bort. Det finns en klassisk sån här Kiss-demo. You, it was you who left me. Den är med på en av de där Fancy Farewell och Fancy Mix. Som absolut inte kan någonting om vad Kiss-låtar är. Och den finns även med, tror jag, på den här Black Diamond. Jag är inte säker på det. Men den finns i alla fall på YouTube att lyssna på för er som nu vill lyssna. You, jag kommer att kalla den för det, är alltså en av de mest nära grejerna jag har hört på många, många år. Och nu hade jag då väldigt fin kvalitet på den också, ska jag skryta om. Men vad You är för någonting, det är bandet Paul, Gene, Eric och Vinny i studio. Jag inbillar mig att de står runt en kassettbandspelare och där står de och skriver en harmoni. De har en melodi. De diskuterar huruvida låter detta som The Song Remains the Same av Led Zeppelin. Nej, det gör det inte. Och sen låter det väldigt likt A Million to One, som tydligen redan är skriven. Notera detta. Nej, det gör det inte. Detta är något annat. Och så står de där och lägger liksom, de har en melodi som Paul tar och sen så tar de andra tre stämmorna på detta. För Kiss, det glömmer man också ofta bort. Både Eric och Gene var ju fantastiska på att sjunga stämma en gång i tiden. Oh, det var en bra tid. Nej, så där står de och så... Och så försöker de ta stämmor på det och så vidare. Och där då blandar de in någon rad mellan att you... Alltså hittar de... Så därför har ju någon fiffig botläggare döpt låten. Vad är detta för snutt då? You. Detta är en fruktansvärt tidig version av Exciter. Innan den blev en hård och hänsynslös tuff rocklåt så var den tydligen påtänkt att vara något lite melodiösare. För där kommer riffet och sånt. Alltså om man spelar riffet så är det Exciter-riffet i refrängen. Eller om det är verserna. Och sen så har vi även ett riff som kom med i färdiga Exciter. Ja, det spelar ingen roll vilket riff det är nu. Det kommer jag inte ihåg bara för det. Men i alla fall, jätteroligt. Jätteroligt, som Tina Nordström har sagt. Att höra denna efter så många år i så bra kvalitet. Ni kan in på YouTube och lyssna. Men lyssna då i hörlurar, för den är brusigare. Det är nog den kassett Black Diamond-versionen. Så in och lyssna i hörlurar då, så att ni får höra. För ni måste höra när de pratar med varandra. Det här är alltså ett band som vi alla år har fått veta att de hatade Vinny. Vinny hatade dem. Alla hatade allt. Nej. När medlemmarna som kreativa människor står i en studio så finns det inget hat. Där står de och benar ut hur de ska göra. Det är att vara en fluga på den väggen. Det är fan i mig fantastiskt att få vara med om. Så av alla demolåtar och sånt jag har hört genom åren.
den har hoppat ut många pinnhål, att bara få kunna vara med där. Jag känner mig som kassettbandspelaren. Och att de står runt mig. För det är verkligen så panorerat ljud, i alla fall på den jag har. Och det känns som att stå i rummet när de skapar denna melodin. Enastående roligt. Enastående roligt alltså. Verkligen. Vad har vi mer för något spännande? Vi har A Million to One, som jag sa. Väldigt många tagningar. Någon med lite text i refrängen, någon helt utan text och någon när de bara, vi måste få rätt på det här riffet eller vad det nu är för någonting. Sånt är kul och man lyssnar på det någon gång, men det är, man tröttnar ju också såklart att ha 4-8 tagningar på samma grej om det inte händer något speciellt under de här grejerna. Young and Wasted, en brutal instrumental version, den går lite långsammare än den på plattan, låter väldigt elak. Väldigt trevligt. Lick It Up, demo. Det är nog en i princip färdig backing track på den. Men texten är annorlunda. Det är samma vers två gånger. Och han sjunger såklart annorlunda. Och sen så är det ett handklapp med. Som jag gissar. Nu har jag inte kollat detta. Jag gissar att det faktiskt är med på studioversionen. Men då har de tonat ner det. För det är en hand som klappar på virveltrumman. Ja, virveltrumman är det. Så det är väl lite kul också. Sen är det Fits Like a Glove. Och det är ju en sån här Gene Simmons. Här sitter jag hemma och har tråkigt en söndag morgon demo. Den börjar med att han badobobo babum, badobobo babum. Och sen så har han sin då gitarren som han har kopplat in i moster Ninnis brödrost för att få fram något ljud. Men det är ett sätt för när man inte hade diktafon, och detta här är säkert en diktafoninspelning eller något. Det är ett sätt att minnas riffet när man då vill skriva en bra låt lite senare. Ganska kul, lite för lång, 4 minuter är det, man tröttnade fort. Men det är alltid kul med Jeans grejer. Och sen har vi en massa Exciter till. Och sen har vi, där har vi A Million to One. Tagning 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17 och 19. Sen kommer vi till det som skulle kunna vara så roligt. Och som är lite roligt men som tappar. Det finns en hög med drum tracks. Bara Eric som spelar. Å ena sidan, fantastiskt. Att få höra Eric, denna enastående människa men framstående trummis, att få höra honom utan någonting, det är verkligen inspelat i replokalen. Och där har jag Jimmy Moore 5 tagningar på den, och det är kul, Jimmy Moore är med på plattan, kul att höra den bara Eric när han repar igenom den och sådär. Men sen kommer vi till det riktigt jobbiga, en låt som heter, och det här är inget demo namn som någon fiffig bootleggare har hittat på. Den heter så här, för det säger studioteknikern, Sexy Feel, Take 9 och Sexy Feel, Take 10. Det kan ju ha varit, inte att låten hette så, men att ja, den här låten den har en rätt sexy känsla. Vi kallar den för det tills vi har skrivit låten. Men den heter Sexy Feel, enligt teknikern där. Och där är 2 tagningar på denna helt outgivna låt. Jag har suttit och lyssnat och jag tycker jag känner igen lite. Men den passar inte in på någon av låtarna på Lick It Up-skivan. Och jag vet inte fan vilken det skulle kunna vara. Och sen har vi nästa sorgebarn i det här ämnet också. 4 tagningar av en låt som heter Love Me Too. Och det är också bara trummor. Så totalt så är det 10 tagningar med bara trummor. Och det är ju häftigt. Jag lever hellre med dem än utan dem. Men det hade ju varit kul att höra Sexy Feel och Love Me Too i alla fall med en gitarr eller en basen eller lite sång, vad som helst liksom, bara för att få en hum om hur melodin skulle kunna ha låtit. På det finns 10 drum tracks eller någonting från Creatures of the Night också. Och de är häftiga av den anledningen att där finns Erics drum track till Don't Leave Me Lonely, som sedan hamnade på Bryan Adams skiva Reckless eller Restless eller Rövless eller vad fan den heter. Bryan Adams var ju en av låtskrivarna på Creatures of the Night-plattan. Han och hans polare Jim Vallance var ju med och skrev War Machine. Och mycket riktigt så funderade Kiss
uppenbarligen på att spela in även Don't Leave Me Lonely. Men gjorde aldrig det, vad vi vet. Åtminstone så har vi aldrig fått ut någon vätska ur det. Men vi har Eric när han sitter och spelar trummorna. I då det här bombastiska trumljudet dessutom, eller hyggligt. Så att den kom ju ganska långt i planeringsstadiet i alla fall. Och där är det uppenbart att när man vet vilken låt det är, så är det bara till att lyssna först på Bryan Adams låt och så, ja, men tänk in var har vi markeringarna, var har vi trumfilen, vad är vers och refräng. Och så lyssnar man på drumtracken, jo då, absolut, exakt samma låt. Så det är ju lite kul, men också sorgligt. Tänk, ha Creatures of the Night Kiss när de kör en låt som senare blev en, ingen hit väl, men den blev ändå lite populär med Bryan Adams. Jag la faktiskt med, i den här mappen från juni 83 så la jag med en extra låt som jag ville höra på tåget. Och det är ju en av de coolaste demolåtarna som har kommit ut någonsin. Not for the Innocent från augusti 82. Nu är det ingen Lick It Up-demo såklart, utan alla vet ju att Not for the Innocent är med på Lick It Up-skivan, inte Creatures of the Night. Men i augusti 82 spelade Paul och Gene in den tillsammans, delar på sången. Det är en jäkligt häftig demo, tycker jag. Så att jag ville höra den också när jag nu ändå skulle fördjupa mig lite i Lick It Up-skivan och dess historia. När Gene kör den ensam, så de har ju verkligen gjort den till en ny slags God of Thunder eller någonting. Den är ju tung som bly på Lick It Up-skivan. Den är inte lika tung i demoversion där, men det är ju också för att det är en demo. De har ju gjort den snabbt hemma eller snabbt i en studio. Men den är cool som fan. Det är roligt när de byter, när de delar på sång. Man får lite 75-känsla över det av någon anledning. Så såg det ut. Kiss i studio i juni 83 där. Och så har vi möjlighet att få vara en liten fluga på en underlig väg och ta del av den kreativa processen. Och det är häftigt. Det är ju inte, alltså, som jag har sagt med Gene's Vault, det är inte det att jag jagar färdigställda demos i det här skedet, utan jag vill ju höra när de jobbar. Jag vill höra Kiss och höra när de står och nynnar på en melodi som sen, långt senare eller någon månad senare, kommer att vara. Och just därför så är det är ju väldigt förrädiskt att kalla det här för Lick It Up demos i juni 83, eftersom större delen av plattan antagligen är färdig. Medan Exciter då inte ens verkar vara skriven. Så att de här låtarna kommer från olika dagar och olika sessioner och sånt. Men det är ett sätt att hitta möget i samlingen. Så har jag döpt mappen till juni 83 därför att det är Lick It Up demos. Finns säkert mycket att klaga på där som jag skulle vilja göra till mig själv. Men jag har inte studiologgarna, så jag kan inte kolla exakt vad de gjorde och när de gjorde det. På denna skivan. Kiss släpper skiva. Den heter Lick It Up. Kiss åker till Europa. Och länge var det ju problem med scenen, för den blev kvar i Brasilien. Hur ska vi få tanken? Hur ska vi få tanken till Europa så vi kan spela tank? Jättekonstigt. De behövde ju få scenshowen till Europa. Och det gjorde de till slut. De fick loss lite pengar och kunde betala Junior, som var arrangören i Brasilien och som gick med miljonförlust och antagligen säkert blev avrättad av både maffia och annat sen. Men Kiss fick sin scen och kunde börja sin turné i Portugal, i Lissabon. Och då är det på en scen som är nästan Creatures of the Night-scenen. Nej, säger då gemene man, det är tanken där. Tanken, ja visst är det det. Men de här larvfötterna på sidorna, en sak som är väldigt tydlig, det är att de riktiga larvfötterna är gjorda i plast, eller där man ser kugghjulen och sånt på sidorna som är gjorda i plast eller frigolit eller vad de nu är gjorda i. De blev hemma i USA eller stannade i Brasilien, därför att det som syns tydligt på bilderna från Lick It Up-turnén i Europa, det är att larvfötterna, sidorna på dem, där är målade kugghjul. Det här är ju detaljer som tog många år för mig att upptäcka. Och när jag sa det så skickade jag en bild till Carl, tror jag det var. Bara, har du tänkt på det? Det är ju fan andra larvfötter. Varför är det det? Och han har inte heller tänkt på det, sen har vi inte kommit längre. Det är lite roligt i alla fall att tänka på, tycker jag. Det kan man fnissa lite åt. Ingen som helst pyro i Europa. Ingen, de körde ju det här slutet i Black Diamond när de åker på tanken. Men de sköt inte ner några högtalare och sånt, för det hade de inte råd med. Utan de
spelade den här instrumentala kodan i slutet, men de gjorde ingenting av det, utan det var lite rök ur de här rören bara. Och naturligtvis en ofta mindre scen än i USA. I USA spelar de ju fortfarande på arenor nästan överallt, inte riktigt. Radio City Music Hall var ju en lite mindre, men ändå en arena och så vidare. Men i Sverige och så kom de ju till ställe där de verkligen fick, eller Tyskland framförallt. Där fick ju tanken vara nästan lika liten som den de hade på Kiss Cruise emellan. Alltså inte själva tanken då, för den var, de kunde ju inte förstora eller förminska den. Men de fick ju ta bort delar så att den inte åkte någonstans och så vidare. Utan den stod stilla. Precis som vi alla gör emellanåt när vi inte vill vara ute och gå. Vad har vi mer på turnén? Jo, vi har Eugene. Det här måste vi prata om, han och hans bloddräglande. Då ska vi se här. Dräglade Gene blod i Lissabon 83? Vi vet inte. Det är inte mycket jag säger som man kan ta som absoluta fakta. Allting går att kolla upp och allting går att kontrollera. Vilka låtar spelades i Memphis 74 och hur många bultar finns det i Ölandsbron. Men en sak som vi kan vara helt övertygade om, det är att vi vet inte om Gene dräglade blod i Lissabon. Det finns inga absoluta fakta som talar för det eller emot det. Däremot finns det fakta, alltså riktiga fakta, som man kan använda när man vill få fram någonting. Vinnie sa någonting i en tidig intervju, jag tror det är den som gjordes i Finland i november. Där sa han att Gene dräglade blod. Har jag för mig. Att, jag tror det var den intervjun. Och Gene har ju själv sagt 23 år efter och sånt att jo, det gjorde jag. Och sen har han ibland sagt nej, det gjorde jag inte. Alltså det är ju det. För det första, minnesbilder, jag avskyr dem, speciellt när de kommer långt efter. Då tror jag hellre på sån en november 83 att jo, men för 2 månader sen testar vi det. Men sen har vi återigen minnesbilder. Det kan lika gärna ha varit på soundcheck, det kan lika gärna ha varit på repetitionerna innan och så vidare. Det vi inte har och antagligen aldrig kommer att få tag i, det är hard facts. Det finns inte ett enda foto, inte en enda filmsnutt från Genes solo i Lissabon. Det finns 2 låtar Pro Shot, absolut, Creatures of Detroit, tv-filmat och grant, och det finns några foto därifrån. Men jag har hittills aldrig sett ett enda foto från Portugal eller från Lissabon från Genes solo. Det finns ett fejkat foto där någon har förstärkt några skuggor eller vad det är, så det, som faktiskt ser ut som att det har droppat lite blod på hans bas och så vidare. Men det där är, det är fejkat, så att det är bara, det är inget att hänga upp sig på. Han kan ha dräglat blod där. Det skulle inte förvåna mig om de faktiskt testade en gång och att bara nej, gud vad löjligt. Han kan även ha sagt redan innan att nej, det får vila med sminket. Vi vet inte. Vi kan lyssna på vad de säger, men eftersom Gene själv säger olika beroende på vilken dag man frågar honom, så ja, det kan man ju inte luta sig på. Man kan ju inte bara säga, jo men han sa ju det senaste han sa det var att han gjorde det. Ja, absolut. Det var det. Men förra gången de frågade så sa han nej. Så tills vi får någon hard fact så vet vi inte. Han kan ha gjort det. Han kan ha skitit i det. Ja, vem vill veta? Låtlistan då. Det är ju på 80-talet och Kiss vill ju verkligen sudda ut sitt 70-tal nu. De började inte riktigt på Creatures-turnén, men de trodde ju hårt på Creatures-plattan. Därmed så suddade de ju The Elder, Unmasked och Dynasty omgående. De försvann ju. De försvann strax efter att de var tillverkade och kom aldrig tillbaka. Alltså Dynasty försvann ju nästan direkt när den var gjord. De spelar ju aldrig mer än 2 låtar från den. Jättekonstigt. Och på Lick It Up-turnén så är det Creatures of the Night och Lick It Up som står i fokus. Avdelningen gamla låtar, ja, då har vi Detroit Rock City, Firehouse, Cold Gin, Black Diamond. Är det fler? Jag tror inte det är fler. Kan man någon till? Däremot jättefokus på Creatures of the Night, som ju Kiss alltid har försökt ha fokus på, för de har alltid tyckt att den fick för lite cred mot vad den förtjänade. Och på nya plattan. Stor tilltro till nya plattan. Live fick vi ju Exciter,
Young and Wasted, Lick It Up. Och till slut fick vi även ja, Fits Like a Glove såklart. Och sedermera fick vi även All Hell's Breaking Loose. Det är ju jätteroligt. Verkligen en stark tilltro till plattan. Den här, och Gimme More fick vi. Och, ja, ni hör ju själva. Stark tilltro. Och tyvärr så tog de ju bort Exciter inför USA. Men där la de ju andra sidan till All Hell's Breaking Loose. Så att det är jäkligt coolt att de vågade. De fortsatte med detta på Animal Eyes. Men sen tog de en paus med det på Asylum. För där körde de ju 3 låtar från början och tog bort. Så det blev bara 2. Eller ja, de körde 4 från början på första giget. Och sen blev det bara 2 till slut. Men Crazy Nights vågar de också. Crazy Nights första gig där, eller premiärgigen, de första 2. Det är ju skithäftiga gig, för det är nästan bara 80-talslåtar på dem. Om man nu samlar på bootlegs. Pensacola 87 kan ni kolla upp, så får ni en setlist med 2 eller 3 sminklåtar. Resten bara från Creatures och framåt. Det tycker jag är skitcoolt. Hur ser de ut? Ja, de har ju inte riktigt, alltså, återigen, vad har vi i Kiss? Om ni sätter på Lick It Up-videon, så har ni det här bandet som man ser benen hela tiden fram till första refrängen. När kameran då lyfts upp, vad är det vi får se? 4 personer. Vi får se Paul Stanley, som har varit en frontman ända sedan 74 ungefär, när han började ta den rollen riktigt på allvar, sen 74. Eller på tidigt 75. Så han är van vid detta. Och han är nog den som känner sig mest bekväm i att inte ha smink. För sen har vi Gene. Han ser märklig ut. Han ser märklig ut. Håret är märkligt, kläderna är märkliga. Hans hållning är märklig. Och sen har vi då Vinnie, och det här, jag drar mig för att säga det, men i sammanhanget så tycker jag faktiskt att det hör lite hemma. Han är väldigt ful. Och jag säger inte det för att göra ner honom, och det är min högst personliga åsikt. Men du har en person med så mycket utstrålning som Paul har. Du har en person med så mycket kuk som Gene har. Jag ber om ursäkt, men han har det. Och även när han ser som märkligast ut, så är han Gene på något sätt. Sen har du Eric, som ju inte passar in, för han är ju väldigt sockersöt, fast han har tuffa kläder som är trasiga. Och sen har du Vinnie Vincent, som han har ju en hållning som är så märklig. När han står på scenen så han passar ju knappt in på scen när han hade sminket, men framförallt när de tog av sminket så såg han ju, tittar man på Madrid 83 eller Essen 83 eller Quebec 84 eller sånt, så ser han ju aldrig bekväm ut när han går runt i de här stövlarna och lite sånt. Så att jag ber om ursäkt, men jag tycker han är ful, han ser för jävlig ut i sammanhanget. Och när det få närbilder på honom. De ville ju verkligen inte ha honom i bandet heller. De ville ju inte ha med honom på Lick It Up-turnén. Sen ville de inte ha med honom på USA-turnén. När de var Europa-turnén blev färdig, så försökte de återigen hitta en ny, hur det nu skulle gå till, men bara 2 veckors paus. Men å andra sidan, Ozzy lyckades ju när Randy dog, så lyckades han ju hitta 2 nya gitarrister ganska omgående. Och sen efter Lick It Up-turnén så var det ju Kicken och var inte välkommen tillbaka, typ. Förutom till ett par låtar på 90-talet. Men allt det där, det är ju sånt som har kommit eftersom de då är färdiga med produkten och ute på turné, och det tär på folk att umgås så mycket. Man sitter, för det var ju inga flygresor eller sånt, utan det var ju buss. Och att sitta då med människor man inte kanske trivs med så där jäkla mycket, men som man ändå kan jobba bra med. Då är det klart att det tär, att det blir frustration och så vidare. Och till slut så blir det ohållbart, naturligtvis. Det blev det ju även med Ace och Peter. Oavsett hur mycket fantastiskt de skapade, så var det ju det som gjorde att Paul och Gene var fuckade dem också. Även om de försökte hålla fast vid Ace så länge som möjligt. Det är lustigt med Lick It Up-turnén, därför att den började en grej
tycker jag, som sen höll på ganska länge. Det är en sån, turnén börjar så bra och slutar i, den börjar i dur och slutar i moll. Och det tycker jag är samma med, kanske inte Animalize, för den är rätt jämntjock, men både Asylum och Crazy Nights var ju likadana. Att man började storvulna planer på en återkomst. Långsättligt, när de spelar ju här uppe, tar Stockholmsgiget där de till och med la till en låt. De spelar i Strutter i Stockholm och i London och på något ställe till. Så då blev det ju 110 minuter. Det var ju längsta spelningarna de hade gjort. Fram tills dess, det var verkligen på Liquid Up-turnén så gjorde de sina längsta spelningar. Fram tills dess. Och sen, och så lite lekfullhet. De började jamma lite. Sen att de jammade på tråkiga låtar, det är ju synd om de inte kunde jamma på något kul. Men att de började med lite sånt här i Malmö, det är ju den... Jag tror Malmö är den första gången jag har Kiss på ljud där de gör någonting som inte är helt planerat. Och då kör de i Winchester Cathedral. Winchester Cathedral, you're bringing me down. Det är jättefräckt, tycker jag, faktiskt. Och sen i USA, på Liquid Up-turnén, då är de i... Ja, vad kan de vara i? Indianapolis, kanske. Då är det, står det på setlisten, I Still Love You, kör de i varje kväll, hela turnén. Utom just där. För de börjar med, den brukar börja med att de drar ett litet mål. Och så säger Paul någonting i stil med att de ska spela en ballad eller en lugn låt. Och sen så, nej, ni vill kanske inte höra en lugn låt. Ni vill kanske höra något hårt. Och så kör de Exciter. Det är en av de få gångerna i USA. Jag tror de körde den ett par gånger precis i början av turnén i USA. Men sen är det mitten av, eller början av 84, så drar de den helt otippat. Det är en skithäftig bootleg att lyssna på. Och likadant sen i Dubuque, Iowa. Det är ju också, av alla ställen de får feeling på, så är det där. Och då jammar de lite. Och vad kommer Paul in på? Down on your knees. Han kör verkligen refrängen till Down on your knees själv där. Ja, några sekunder, och sen säger han någonting. Den har ni aldrig hört, för den släpptes inte här i USA. De sekunderna, det är sådana sekunder jag lever för, kan jag säga. Somliga skaffar barn, andra köper villa. Jag lyssnar på Kiss i Dubuque i Iowa när Paul får feeling och kör Down in the Knees. Och jag är lika lycklig för det, kan vi säga. Sen tar Liquid Up-turnén slut, och mot slutet så har det ju gått som det brukar göra. Det är verkligen i moll. De racear igenom spelningarna. Låtarna går lite fortare, känns det som, än vad de har gjort innan, för de vill fan bli av med detta. De avskyr Vinny, eller de, jag vet inte. Någon avskyr Vinny. Paul går ut och bryter, men Vinny kör ju sånt 10 minuter, eller inte 10 minuter. Folk har ju sagt det i alla år, han höll på i en halvtimme ibland. Nej. Vinnie gitarrsolo var ungefär 7,5 minuter eller 8 minuter. Det var precis som allt annat. Det var strukturerat faktiskt. Med lite ljus och sånt. Men han drog över tiden. Han började ta lite mer plats där. För han visste väl vart hände barkade. Och tänkte att ja, det är väl sista gången jag står här på Robert Stadium i Evansville. Och det var det ju mycket riktigt också. För sen har han ju aldrig varit tillbaka. Så sen är turnén slut. Och Vinnie är fockad. Och de vet inte vad de ska göra. Och helt plötsligt så måste de ju... För en sak som hände med Liquid Up, det är att den sålde ju hyggligt bra. Det blev ju inte som på 70-talet och sådär, men det var ändå, i Europa sålde den okej, även i USA okej. Jag ska inte underskatta det där med hit, som sagt, Liquid Up blev ju en liten hit, och de fick hela den här avsminkningsgrejens hjälpen av MTV. Som ju också är, det där är ju, det där hade de ju gjort bättre idag. Alltså, de två största såna här pressgrejerna som Kiss har gjort genom tiderna, det borde ha varit dels när de återförenades på den här USS Intrepid. Men det är ju helt misslyckat. Alltså, de har ju inte gått scenskolan där. De posar mot den här fruktansvärt fula loggan från Hot in the Shade-turnén.
Och sen drar de för skynket igen och sen får de sitta och svara på frågor. De skulle ju gjort något mycket större av det. Och likadant, när de tar av sminket så sitter de och håller varsin bild framför huvudet på MTV i september 83. Och sen tar de bort bilden. Alltså, okej, okay, jag fattar. 83 var det nog svårt. För det var ju inte det att MTV ringde och sa snälla, vi måste få något special. Utan det här är ju, någon har sugit av någon för att Kiss ska få vara med på MTV. Det var nog det minsta de ville ha egentligen. Men så var det. De kände någon som kände någon och sen så... Pengar utbyttes och kroppsvätskor och sen så fick de vara med i några minuter. Men USS Intrepid där, det är ju också, det borde ju varit, det borde de slått på mycket större trumma egentligen. Eller trumman de slog på var ju stor, men så där i efterhand så är det ju väldigt tafflig presskonferens. Till något som blev så gigantiskt. Ni har ju sett det här när Kiss sminkar av sig och de blir intervjuade av vad han nu heter. Och sådär. Och det är ju kul. Alltså, vi fick ju inte se det här. Vi hade ju inte MTV i Sverige. Så vi fick, och i USA hade de ju slutat bry sig. Och det är ju det som är problemet. Jag sitter inte och släpper mig om ni undrar, utan jag har fått en katt bredvid mig som spinner nu bara för att jag råkar killa henne på magen lite. Så att det blev ju så missriktat i och med att världen inte var global utan världen var nationell och insluten. Vilket ju är underligt att det finns människor som vill tillbaka till den där nationella världen istället för bara wow. Så, det var dagens politiska inlägg. Så att det därför blev det ju så missriktat. Det var säkert några som tyckte, oh coolt, han sitter och kissar och sminkar av sig. Men det vet ju inte vi något om. Det var ju inte vi med om. Det var ju ingen här som fick veta det förrän... Den där okej-bilden typ. Att nu är det färdigt, så här ser de ut. Ingen dramatik alls, fast det var ju dramatik för oss. Men vi, ja, missriktat. Eller det fanns inte så många sätt att göra det på, kanske. Har vi någonting mer? Vi måste ta om Lick It Up här. Vi har ju, ja, kläderna är ju inte jättesnygga. Gene körde ju lite av de gamla sminkrörelserna ett tag, men han var ju lättare i steget utan hela den här pansarbåtsdräkten, naturligtvis. Men han hittar ju inte... Ja, sen hade mycket det här, Gene hittar ju inte sig själv när han inte hade demonpersonligheten längre och sådär. Nej, det kan jag väl hålla med om att han... Paul hade ju mycket lättare att anpassa sig till detta, för han hade nog längtat efter detta mer. Att kunna stå där och vara snygg själv. Och hade redan movesen och han visste vad han ville liksom, men... I ärlighetens namn, Gene har väl egentligen aldrig varit särskilt snygg på scen. Alltså, sådär, 73, 74, 75, nej. Han är cool på scen, det är en annan sak. Sen kom det med Destroyer-dräkten och det, då kom det lite mer självförtroende. 76, 77 med Love Gun-dräkten och även Dynasty-dräkten. Men redan 80 så tog han ju tre steg tillbaka. Unmasked-turnén så är det ju inte The Gene Simmons Show någonstans, utan han står där och spelar liksom. Inte jättebekväm. Sen fick han ett litet uppsving på Creatures, känns det som. Han tog för sig lite mer där och ville bli lite elak igen. När han inte blev skådis. Och sen efter det så... Ja, jag vet inte. För mig har han aldrig varit den där starka scenpersonen. Han har haft den starka scenkaraktären, men han har inte haft den starka scenpersonligheten. Och när han då dessutom tog bort attributen, sminket och dräkterna, då blev det väldigt tydligt att det här gör han för han tycker det är kul, men Paul är bättre på det. På alla sätt. Tycker jag. Och sen har vi Eric som höll hovet ordentligt högt alltid. Naturligtvis, den människan kunde ju inte skapa någonting dåligt. Han spelar ju med hjärtat. Han spelar ju aldrig med någon slags sån här, vad ska man säga, försökte uppfylla någons förväntning på något sätt. Utan han spelar ju för sig själv med sitt eget hjärta och det lyser ju igenom. Och det är ju det, kan jag tycka då, om man får lägga till det här, det är det jag tycker Eric Singer har tappat. För han gjorde det på Revenge och framåt. Men när han sen blev ombedd att komma tillbaka och att hålla tillbaka lite grann, att inte riktigt spela ut typ 2001, så
så tycker jag liksom det var ju då han tappade lite. För sen har han vuxit in i det lite grann. Att, sen är det kanske en naturlig förändring för honom också. Men jag menar, lyssna på hans trumspel med Alice Cooper 2000. På Brutal Planet och den där. Det är ju magnifikt. Och sen som med Kiss 2001 så... Vad hände? Ja, det var också en passus. Strunt i det, det har inte med detta att göra. Nej, mycket mer än så blir det väl inte. Vi har lite filmer vi kan titta på. Vi tittar på Madrid såklart. 40 minuter pro shot som dök upp för några år sedan när någon hade varit och raidat ett lager, tv-lager i Spanien. Den är vi ju tacksamma för det är ju så det ser ut i Europa. En ganska förhållandevis liten scen och så ett sparsmakat effektsökeri. Men bra låtar. Kul att se alla de här låtarna som vi tidigare endast hade på Essen, filmen från Essen som vi filmar på sidan i Grugahallen. Så man ser ju inte Eric på hela giget och ser ju inte showen eller någonting. Sen har vi Quebec 84 då. Den är ju väldigt, väldigt bra. Filmar bra och bra kvalitet och allting. Men klipper lite i mitten, saknar någon låt. Och så är det framförallt ett band som har 5 dagar kvar på turnén. Och de är ju så pisströtta på Vinny där så det går undan. Sen finns det mycket intervjuer. Det är kul att Barnjournalen var på plats i Sverige och pratade med Paul och Jean. Det är ju kul att Rapport, är det väl, eller är det aktuellt? Nej, Rapport är det väl som är på Arlanda. Men tyvärr var de ju inte att filma live. Det hade ju varit coolt om de hade varit det. Men det var väl inte riktigt kosher att filma nazistloggan när nazisterna kom till byn och nazisterade runt överallt och hade sig. Vi är ju väldigt tacksamma för tidningen Okej där som gjorde fantastiska både omslag på tidningarna och uppslag i tidningarna med livebilder och rapporter månad efter månad. Det är helt fint. Däremot har jag alltid förundrat mig över att de använde Z-loggan och så vände de den liksom upp och ner på något sätt. Har ni sett det? Om ni går in, jag tror det är någon av Lick It Up-numrerna. Så är det Kiss-loggan med Z någonstans. Och sen så vänder de den lite upp och ner. Det måste vara en layoutare som antingen har fått lite feeling och tänkt att det här är ett kul sätt att göra någonting på. Eller så är det någon som bara, jag vet inte. Precis som med Paul med stjärnan. Vilket öga, spelar ingen roll, det är smink överallt. Så att, det vet jag inte, men det är kul i alla fall. Sådär i efterhand. Även om det ser lustigt ut ibland. Så där står vi nu. Halvfjong. Alla tittar på en i fönsterna. Ensam. Jag minns min ungdom. Var också ensam. Hjälp. Hilfe. Hjälp. Björn Ulvaeus. Björn Ulvaeus. Jag tror helt enkelt vi lägger av det. Tack så mycket för att ni har lyssnat idag och alla andra gånger. Tack för att ni är snälla och rara och sköter er på internet, i alla fall mina delar av internet. Och tack för att ni luktar gott också. Jag skulle egentligen pratat om något annat idag, men det pallar jag inte, så att det blev någonting som någon ville ha. Och då får vi hoppas att de är nöjda med det. Vi ses och hörs nästa gång. Ljusdal om 2 veckor. Lite releasefester, Sweden Rock. Ja, vad ni vill. Och det är många som har frågat, när kommer du till Gävle eller när kommer du till Sollefteå och så vidare. Jag kommer när någon bokar mig. Har ni någon idé? Vill ni väldigt gärna att jag ska komma någonstans? Kolla med Ljusdal, är det studiefrämjandet som pröjsar debatten. Kolla med någon som bryr sig. Jag har lite svårt att bara sätta mig på tåg och hamna i en stad och förvänta mig att det kommer. Men det bör finnas någon slags tanke bakom. Men vill ni ha mig så kommer jag. Och det gör även jag och Carl om ni vill ha oss till någon slags bokfestival och så vidare. Men det bestämmer ni själva, ni som gör sånt. Ta hand om er, krama varandra i trafiken och drick ofta kaffe. För det är väldigt, väldigt bra för hyn. Så hörs vi inom kort igen. Nästa gång så är vi... vi skiter i den. God afton.